Framför dig. Nu får du fan förklara, okej okay, bra. Han är vid oh shit. Ena för gaten. Ja, det är två stycken, en på Safil. Jag är skadad, okay. Jag springer utanför. Han skjuter mig, Jag är precis vid dig innanför muren. Jag är bakom dig. Jag måste ha bladbög. Jag rör mig på utsidan av muren en bit ner i skogen. Är båda de på insidan eller? Ja. Det är du som har skjutit med Sara i, tror du? Ja, de HR. Jag har ingen bladbög så jag kan inte hjälpa dig. Kan man ge mig bara så jag kan vara beredd och... Vem kastar en HR? Det är de. Okej, bra. Då har jag lite... En kille rör sig ner från cell till just nu. Ja, det är någon jag drar den tillbaka, vänta lite. Jag tar den inte. Jag tror jag kan ha dödat. Jag sköt med den eller 5 också? Ja, jag tog den. Jag sköt med så. Sen ut. Robin fick någon minus. Ska se. Kan någon bloodbagga mig med en killus på så jag kan vara redo och suppressa? Jag har inga bloodbags över. Jag har inga bloodbags heller. Jag kanske har, jag kan kolla snart. Boys, jag springer på utsidan av muren. Det är ingen av dem som är kvar på utsidan av muren, eller hur? Jag är på insidan. Fighter är på insidan. Ja, han var på insidan. Bra, och en var på South Hill. Ja, jag ser han, är South Hill ska vara död. Han springer tillbaks, Jag ser han. Innanför muren, han springer tillbaks. Alltså mot bowlingen, jag listar borta vid den... Jag är där nu, så döda inte mig. Han springer utanför. Jag är den som är närmast. Jag är helt fakt. Vi pushar alltså. Vem skjuter med L85? Jag kommer dö. Det är han. Det är minst två. Jag är död där. Ja, vi försöker pusha men vi är så jävla långt ifrån alltså. Jag kommer dö. 3 2 Vad jävlar vad de skjuter. Varför tar de inte så missar de någonting? Jag ser dem. Okej. Okay. Skjut. Nu jag pressa sönder. Är du död? Jag ja, jag var helt öppet i fältet. Alltså 200 meter bakom mig. Du skjuter med så nu va? Ja. Check backpack rushar dem. Det gör eller? Jag. Okay. Jag sitter i trälinjen liksom. Jag lägger mig ner. Jag är på din vänster uppe på träden. Det är de. Mot han med gaten. Checkbacken springer upp idag. Han är med dem. Nej, det är Adam kille. Va? Nej, det är de. Okej, jag har ingen aning vart de är. Fan, alltså. Är du re? Lite vis. Kom igen, han springer över fältet just nu. Träffa han. Ja, jag följer med dig. Helt bra. Han är död. Är han som springer nu? Ja, jag tog den. Den till. 100%. Jag högspringer. En sprang upp mot airfieldens wall typ. Det var jag. Okay. Jag ser en spelare, tror jag. Vart då? Ja, jag ser en spelare. Vart? Vänta. Långt bort från er. Hej, en kille ligger sig mitt i skogen. Någon av oss? Nej, jag. Nej. Okej. Skott. Pricka mig. Depressa. Jag tror jag fick han. Vad är han? Nej. Jag har 11 HP. Shit. Ja, backa bara. Backa. Jag kan ha fått den, jag är inte 100%. Det är fyra har du. Om du kan. Ja, vänta. Jag tappar lite till. Det är jag. Det är jag där jag kan skjuta. Fick jag 5? Nej, inte. Minus 4. Han är 100% död. Den där killen har sköt honom 4-5 gånger med 85. Jag har 5 HP. Jag har ingen bloodbag alltså. Jaha, shit. Jag springer honom på kroppen och kolla. Tysta lite. Det var den här killen tror jag. Vänta för 9. Jag inte upp. Ser han med? Han är död. Nej, vänta. Nu är han död. HS. Han är död. 100%. Jag lever dock. Bra. Han borde ha bloodbugs. 10%. Jag tror att det där är en kille som är nyspawn som tycker upp min så innan. Och något stannagmark till det typ. Ja, kanske. Skicka videon då. Robin. Jag har inte tänkt på det. Jaser och Razer. Skott. Jag dog. Här, vid väggen precis. Många, det är 2. Nej, det är bara en. Det var jag sköt tillbaka. Ja, okej. Okay. Du som var jämt mig till höger där. Du borde inte reagera till det sättet. Ja, ser han. Han är... De pushar treeliner just nu. Jag däckat 20%. Ja, okej. Okay. Där då. Okej. Jag kommer inte springa upp till höger. Jag måste upp och jobba. När jag ser någon så kommer jag säga dropp.
Nu är du ensam kvar. Är jag ensam kvar? Ja. Aha, då blir det då alla. Instant, tre precis, eller vad händer? Ända. Minus tre när du dödade han snubbe, så du fick minus fyra. Kanske. När du dödade han donator. Ja, jag är rätt säker på att du sa att du hade sex kills innan. Ja, men jag har sex claimade. Men det var bara fem som reggade enligt systemet. Okej. Någon ni andra ska inte spela med eller? Jag måste upp och jobba så jag ska lägga mig strax. Var spanar du någonstans? Elektro som vanligt. Jag spanar kan kär. Bara spana elektro. Jag får alltid prigospan eller kärna. Det är typ min. Bästa. Och vad heter det där? Krutoj, nej vad fan heter det? Krutokäl. Ja, jävla fitt span. Kan dra åt helvete. En till då. Nice. Full. Ja, minus 7, nice.